är det där. Så är det där. Välkommen till Talk där. Kan få du över? Ja, jag blir klar på att det kunde gå. Nu är det synder speciellt. Vi tar faktiskt två gäster vi har kommit. Vi tar Mitchell från Sök, som de känner här från Eltong Deisne. En av våra legender. Yes, sir. Och vi tar Löv, som eisen är en av legenderna under trottna. Här i Eltong. Vi får det. Ja, vi får tagga som om till Sands och Battlen. Yep. Vill du kväll? Kan jag This Thoughts och Solo. This Thoughts. Heine Reiners och Hans Olle. Och vi är som försinka igen. Veckan corona. Tog det till lunch men vi får bara till session. Vill du det? Kör Solo. Hans Olle som vi tar Safir emot Jagrana och emot Bardisi. Så det är alltså 3. Nej, han var inte här, inte det? Ja, jag spelar. Okej, tid. Planen var att jag skulle battle mot Magna. Som jag i fläcka och jag kunde straffa till sust nacka. Men efter trutcha veckor måste han erkänna att han var blivit för sjuker till att vara vi här i kväll och gränja. För högt blodtryck, för högt kolesteroltal, ölltöl färgeltops. För helvete Magna fattar att du så fighter att du antar jag och som en ton av mops. Ja, lätt affära. Det enda vi fick alltså sidekick som motståndare, Heinar Reiners. För fuck it här. Ja. Faktiskt är det festligt. Men jag hade nästan man ska minnas till Magnish person som är i ringen. Till faktiskt fullt nog vi snackar om det vi att det är hans sidekick vi känner att det var det Heiner och tar bara i vinden och så där. Men kanske han brukar ganska förneka tog på att det Simon som inte kom i ringen själv. Ja, för ben, ja. Men han fick faktiskt makten först. Passar. Det kan gå vara att det tog jag då. Men det är så, det tog jag liksom det går skuda till det. Vet ju ben att vi tog makten emot Hans Olle, vi tog Färnes där. Heine skulle mot Häsnässon och inte rika, ja. Så man säger att han är inte så han är arkivret att han inte fick Magna, men han fick hans sidekick det är något så sjukt som säger. Så i här så förrun är det också upplagt att han korrar synder efter Magna. Det kan vara lyckat han för förlängt som du säger. Tänker man battle mot mer så där jag är håll på Hadlerin men det brukar öle stå på tog på att jag det. Jag hade en god brust några få sekund minne på att dessa Magna till han ständer sig inte bara och tänk där. Så han faktiskt försvär sig själv äldre då blev bara spiller upp. Ja, det var inte ett annat ställe. Ja, men det var gott. Ilton blev till Special Olympics, a freak show like va. Låt han färra. Och det första försökte med lövet att ser ut att det transla bär. Så det som två bruk för är ett gott och grundligt harvask, en seriös antur i matas, men alltid för det förra kvällt är det köknen först verbalt munklask. Så ja, jag vet att jag tappade på mina första battlar. Så i kväll för jag göra fucking var. Först var det DC, så var det Jacke, men inte i kväll. I kväll för jag göra det till mot helt egna törn. Her backar ötje ur önsken gå och lägste. Är du fucking tonat, David? Hade jag som onkel rakt vid en stein i hötte. Och är tämligen säker på att Kaileo skate en länka något och kvötte. Ja, jag är så folk vet att att det står så ju just en sång som heter Go Lucky så metal vi på det. Vi love att la harstair. att det är så chatsigt för. Ja. Det att han är en sång ute. Jag vet inte jag vet inte när kan det. Är det Heiner? Heine just en sång. Han är en sång ute som heter Hey look luxury. Go Lucky så America back. Som är som tid Luckman. Känner man till det så är det fast på. Så jag kom här och spelade Fantango. Här är helt du tycks vara savage som man annan rampo. Men åttarna minns och mest bara om Janko. Arna blev badass och fick sin egna Lambo. Jag hade ska hålla den chaff nu. Ettla för jag tampa det drevar och mer än två tampa det här panta. Faktiskt så nek att du vill insta att du det kanta. Där kottan fram och byte.
Så det är färdigt vid det. Så förklarar mig att han för att... Wow. Tänk kotta fram av byter. Det är så extremt. Going intro. Vi snackar så urgent tänk. Jag gör alla mynter i faktiskt. Okej. Så att mamma den sa att det är en spoj. Jag går runt där, hvis du kärst du kör hem med vill jag gärna pussa den där briller. Ikke blev ettlig, bara en tärnost med viner. Myrskan länkan syjan fracka, att det så kommer i kväll att är vi raska. Och kvälltegnen ska du lära med några tips. Sverige bara sitter hemma och gockar en lärd till Morpheus från Matrix. Så blir att det är alla mega gott. Men hade kanske nog relaterat till utkänt när. Det ska inte öppna att sucha kameran vi. Ja, akkurat. Sammanlagt nu, ja. Mega. Hade poäng. Jag att läsa kommer att trick vid la mangel på det samma. Är jag ateist så tycker vi på näka. Ja, det är flott här, men okej. Jag ska köra med klockan, men det är så härligt att här att du tror ska så näka på att själva. Han är ju känd för att vara artist. Han är över till... Godlösa följer, eller det? Godlösa följer. Det är han som Heinz den fyrt. Okej. Okej. Ja, han är rätt öppen ateist. Ja. Tror Så det bara så. Ja, jag vet väl det var synd det där och du har happat över allt ditt liv. Men det är fakta att du ständer i kväll. Fortell mig vad du damer att det är fucking så. Hade det rävligt gott till Ja, det faktiskt. Bara att du är damer ja, det är fast skit gott. Så vi ser inte vinner i kväll. Vi är nødt til att finna min kniv, taga ditt liv och fjärna öll min spår. Men okej, vi tar ett spara efter på öxlarna och tankt att det är cirkligt självmord. Nej, det var Max nog ska vara ändå där. Ja. Rymmer så? Ja. Ja. Släta med Släta med spår. Ja, okej. Kunde du kanske leverera tad bättre för mina vidkommande. Annars gott rymma. Vi levererar inte bättre så är det sitt i skapen. Jag ska förklara att han snackar högst så där emo luxury där jag vet inte vad han rundar för det men det är men jag finns ju minus nu. Det var så jag kan säga. Han var gott. Han var skål. Han var god. Ja. Han rakte nog så och han rakte däck punkter innan för kvart här nere. Ja. Och helst att man också om att vi känner sig mannen. Och ju viker är för ner då. Men jag har så roligt vidare syndromen. Ja, han skejt ofta faktiskt. Så att han är nu beginner snär. Det är spännande så ja. Ja. Halt nu vi vet att släska går vad det snär. Han sa det en går runt. Så kat Sverige. Men han är en rappare. Alltså han är Sanji ut jag YouTube. Uppenbart. Alltså han rappar en skål men det är sån där goal för förskål. Det ser så ut. Ja. Jag var rolig så säga. Jag måste spela så. För det är inte YouTube. Bara checka det står så kan vi och men Ja. Så. Ska vi ja, det är alltså. Ja. Det passar som du säger Hans, jag är ateist, men hvis ikke vær en så er blivet en bøyna ved. Hvordan fuck kan nekar for sånne en gåan god ved at skapa korona, eller en som te? Ja. Kom och börja vi som lägger ut. Det är som att det svär mot det som han över mot att det är genialt det. Freestyle. Ja. Äntligen att freestyle lite bara vet han bara att okej. Du första sidan det att just. Jag hade skit gott. Kan också Jag har alltid en freestyle. helt det. Att ena persona en så corona eller en som Dutren är en åra snittlingar av rank. Alltså, då man följer honom på Facebook, det är allt i okkurst som har vi måla att göra. Ja. Hur omsätter du hettar här lökna året för? Han arbetar för en för också det. Alltså Skriva en Ja, han omsätter. statuser. Ja, nämligen. Jag menar vad vi säger att här är en freestyle. En person, en som corona, en som tät, att han säger en som tät. Det rymmer resten vi. Beina vi. Det är förbannat flott just där. Hade kökt. Holy shit. Ja. Låt det være fucking slie, faste suttje, ikke baks via strax. Klaska hetta butta lorsten.
Sten for fanen. Det är inte en rappare. Det är Justin Bieber sagt med allt till luttle budget. Men du ska öja hans ole att du är immun till Jasmine Måti och bara det se inte är en krystare som attrade och backa ut från battla med. Så bara du det inte var akkurat det i kvörste vantaje eller atlaje skulle det så passande vara fyrsten och tvöror och sia nöj. Pura tillsammans tog. Ja, han skulle ju mot Ja. Ja, han skulle han skulle mot först skulle han mot Bardisi. Tablets vi stilllägga och så skulle han mot Jasmine mot. Ja. Det blev Så visste jag. Ja. Men det som Tablets så fick han så. det som är fängelset nu för han. Till att han sa att han körde efter Magna till det. Till han skulle mot Magna. Och Heine går sen det på. Men han gör det nästan långre inne. Ja, Det är nog så långt runt. Och först och främst är rymmen och top notch. Alltså det är helt otroligt skott att dra rymmer. Det där finns det då. Och vi fänger bara när vi här vi har ett helt nytt slag av flow faktiskt. Ja. Och man kan säga han så det var han tog så han det väl så där men han jag så typ bara vägen som att han lägger ner vi att performa ist vad han gör det helt va. Alltså han för en vilan gärna. Allt är en. Jeva det var det sin performance han. 100%. Det är gott. 100%. True. Men det är alltid att ett börjare har vi inte hört några spot. Jag har kört en battle. Är du Justin Bieber så spelat little budget där så. Okej, vi ställer. Okej, fint. Vi kan gå så till David här nu. Dream Messiah lägg framför. Ja. Det kanske är inte en köner hiphop-aktörer ju, ha? Gammal nöj. Och oha solo spelar så en här stil. Men utan en fanan skuit att häva nöj. En öja sörr ingenjörer som en gång än inte förr att skruva samman rym. Det är satt gåe, dessvärre hans öle, men Twin Dream Stuller sitter alltså värre än en bojlier transkjol. Du är stack glöj ner i en risa hil om att svimja krål till du är inte förare grinn och tunna fötter och finna båt. Du där vi är inne stånkt då du hör dörre och man begynner brotta vått av det stats i jaws. Den nyttar inte att komma in och gotta illtångt att han har dove Louis i sus och du så huxar nok utan att vänja stoppa via gränjen lost och juka nu. Han säger att det kanske minnast ofta var sån näkran som ser ut som to. Vad kan jag säga om den pinna skrak till en svinnes kropp till minner nok om Macklemore men minner buff. Okej, man ser samma lite där, ja. Hade rakt jag just. Jag har sett han så här då. Hade rakt jag så. Rymden för alla. Jag hade han över fucking fast flow. Ja. Men här att hänga väl samman. Alltså mer då mega gott att sätta ord samman. Att det är ordentligt på det där. Det är helt förskönning. Men är ju stadigt att synda när Alltså han slår inte så hårt. Nej, det det var rockar så han distraherar ganska mer vid rymden. han ja, akkurat. Ja. Är vi kär? Jo, faktiskt jo. För när spottar han? Alltså han sagt han är Justin Bieber så Atlanta och Macklemore minne buff. Ja, det pinna skrock eller annat. Du då köp skruva samman rym så. Ja, jag vet inte något som är sli harst. Nej. Kommer kanske Utkänten heter helst säkert östne faktiskt till Ellen DeGeneres. Men inte helt så maskulin. Detta borste ju pisse vakta battla vi. Han såla nissa ner totalt grid. Du förbannar jag fel för en tandlakna till att fixa där du tannar bit. Det ser ju ut som om onkel över langa till och tvått brickar av domino och gajol efter solos och grön. Alltså det är det. Men damer var performance det var det det var det. Alltså jag är inte så det var det. Det ger sin regel. Ja, det är det. Han drog så. Det är pura Och i hans är råkota hål. Utan vid och annan kil. Och jag var inte han för spel. Bier sig var herra till Jesus och höjla i anden tid. Gå och sal och ge mig checkstuppar i konfirmationsgåva. Det är sjukt. Det är fucking gott. Jag menar. Så vi lägger ut vid hand och snackar om han alltid hyst. Och här snackar han och kanske spittlar han ut till att du sitter och beatline och som han färdigt. Att det är genialt det. fucking flott rymbaist.
Utan vid och Anna Kil. Och jag vet att han för spel bier sig vår herra till Jesus och höjla i anden tid. Gå och sal och ge mig 6 stuppar i konfirmationsgave. Och det 1000 på en i världen. Och inte minst. Han såg på att jag har överkäkar, inte det? Ja. Det här var det kär. Han är 1000 på en över. Heller inte. Det här var det kär, men han har klart jag har. Ja. Det lär vara som det var bara oktober, det kan det. Tack. Nej, november. Så på oktober, men... Och inte minst av hara kinnen. Gånger i örvid och nevnes det ringaste Star Wars-filmen. Men så nekvan helt til servera haparslet. Come on, Han Solo. Takk det helt roligt. Tu ikke Han Solo og en Haaland-skit. Og taplet, latlet, fjak og ting utan mal og mi. Tu Jar Jar Binks. Vet du att Jar Jar Binks är? Ja. Jag är mer imponerad i Åraspan, alla vi gör nu. Ja. Hade fuckade flott sett samman. Ja, 100%. Extremt. Jag hade det som vi säger i början nästan. Det allt är så extremt flott. Ett år är rym och allt är så flott sett samman. Och nekt är ganska tydligen ett enda punkt som inte är så störst. Och så som man, då spottar du inte nekt ut. Ja, men du vill fänka rum alla vägen. Och det är förbannat underhållande. Ja, så det är underhållande. Man ser det är såna först jag älskar det. Att det är sportstjärn nu. Ja. Ja, det är akkurat. Men nu är han faktiskt under rätta ställen. Nu är han här vid Duxak som okej, du brukar solo warrior, du slaktar. Jag tror man var Han börjar att slå nu. Ja, men jag vet inte om han solo över aktivt han solo warrior från Star Trek eller Star Wars då. Och hvis inte så är det gott att bruka Star Wars så kör det in här. Ja, och visst det är för då det är det också så ja. Känner jag. Och när Jar Jar Binks är bara sån mest heta i Star Wars. Ja, Tror ja. jag ser han du han solo du Jar Jar Binks. Men är helvete bara Jar Jar Binks, Baba Bing, det alla vägen. Checka det. Du er en skamleiser haler og alla kallar hamalt og kiksa vår skra sikkert og smarast og stumptent og skrachafter. Ora Messi, korra i mitten, kicks över små Skratchaft. Oh my god. Jag tog sig. Kicks över haler, tattors. Vi tar det. Kom on, Han Solo. Takk det helt roligt. Tu ikke Han Solo og en Haaland-skit. Og taplet, latlet, fjak og ting utan mal og mi. Tu Jar Jar Binks. Checka det. Du er en skamleiser haler og alla kallar hamalt og kiksa vår skra sikkert og smarast og stumptent og skrachafter. Jag vill mening att det är till. Fuck, jag måste mig. Säkert du Rym här ta eier här. Men hur harstanslär ta vet så väl det inte. Jag har alltid att han är extremare än är dömes och är nog så extrem i att färra ordentligt i sporten. Vi att rymma. Ja, för nej. Ja, det alltså han ja, Det är det. det är Extremt. För gevint, här bara. ja, det är Sportboll Lukar är vi. faktiskt akkurat det så säger. ja, han rymmer helt förbannat väl, men han slår inte så jävla hårt, inte så ofta. Men jag hade gått så han ger det gott på tamatan att jag försöker också om att det som säger han slår inte nog alla, men det är bara tiden av rymmen att Ja, nämligen. Att det hooks det verkar som jag hooks så gör det om. Man Man glömmer det. Man glömmer det battle. Ja. Ja, Det var så underhållande, länge. ja, Och jag vet inte om man ska rosa där. Nej, jag vet ju här vinner jag ska solo. Det är nice kommer det är positivt att man bara glömmer det battle. Det är så flott. Jag vet inte det här jag svär. Solo nog säger det så där. Tossar och han är såna. just det. Han är så stöla. Tossar på handa maten här bant och här häver han mer rap och här han fänkar mun intresse på den här vägen till att det är som är dyrt va att man fer nu in i attention. Kanske sen nördas lite och så där men Jamar är det så att jag alltid 120% att Heine tänker rum det. Det är inte att snacka om. Och det är faktiskt så extremt att det nästan nivet över in i kriterierna. Det är så förbannat flott.
jag hade inte att hvis vi kollar innanför kandidatstation så Rym tycker Heine. Jag hade att levering, då snackar flow så hade faktiskt en soltäckt där. Jag hade Heine viskar nog så awkward. Liksom han där syns är följer körde. Han räkar inte det som man ska räka. Det viskar som att du rappar a cappella så ska du helst fänga först när vi är rytm som vi kör. Och han viskar till att bara röna räka och då att han viskar för awkward för mig. Så att de var dömde nog så väl, nog snäckt Chans Ola. Alltså vinklar Chans Ola var faktiskt nog så fighter. Men de är extremt väl att han säger du tror så lite på det själv. Det är alltid var sjukt gott. Och jag så för en halvtid faktiskt att Heine över till Rym. Jag hade inte det var så flott Rymaspel eller åraspel i Iltok nära det. Jag älskar levering. Alltså, de snackar om det. Han är här och han gör det här och han svärar alltid på några ting som han sa Olle bredvid. Han snackar om han är ateist. Han snackar om han är ateist och han svär alltid på att det var här vi go Atlant det var alltid här han är teaterskriv. Ja, Shakespeare go Jimmy Shakespeare det var konfessionsgave det var det pissstort lite. Han är väl mer underhållande lust efter i mina väg än hans olje lust efter. Jag syns ju hans olje syns så hyggelig och då här för mycket vi kommer det händer inte performance-mässiga. Jag syns det att han var mot Jakob så säger han ett eller annat det där skolt mamma min kallade Jakob fan ja och han ger också Sindra du samma linje han brukar mamma då var han brukade omatra damis väl fast brukar det som man långt har brukt omatra dam helst att du fyller det ut vi och snöta brukar det nog typ bättre Här är faktiskt sant. ja och Eisen Esmer då var vi här till det här vi öll som battlar de väl brukar fuck och här har vi där som inte brukar fuck en affär när då är det. Jaman står ju så där då. Det är inte fan att lycka då. Så 100. det är det fast då är det. Han är tecknad för mig. Det gör han. Det gör han, har vi det? Så han inte gör sig. Så är det faktiskt inte just det. Men inte han sålde det gott. Absolut. Alltså gör det faktiskt mega gott. Han gör det faktiskt. Ja. Är faktiskt ordentligt skeptisk. Så det är alltid att Heine vinner. Och mycket alltså då jag mer vinner han grundar Rym. Helt ärligt, han vinner mest tror att han sa Rym är så på ballen näck flottare än kan det jag säga i Iltot. Han har korsbarna. Alltså extremt. Men det är alltid alltså all spottar han bäst. Och vi har ett helt nytt slag flow. Jag kan inte helt ärligt, jag skiftar mig. Jag stämmer bara så det just nu. Nej, det att för hvis jag ska se det också där. Han såg ju neckmar personligt. Han ända ser nästan där vi har tagit och att du ska vara emot och att du vill dräpte så var folk alla där självmord då. Då tror jag på det. Ja, hoppas det. Då tror jag på det själv. Han är efter för han körde att helt skimmer han ser också med att just efter. Ja, jo. Vi ser väl att de är fucking gott. Det är alltså hård. Ja. I said it of the ice på att makna vi alltså som en Tonar mat. Det bästa är kamera för en kort kamera. Inte klippa det. En kort kamera makna Nästa vecka så är det Löf mot Mitchell. Nej, kvar är nästa färd det är Paul mot Paul Hattler. När ska man mot igen? Det är god spänning. Alltid försänka sin corona. Så vi vill köra, men stay tuned. Let's go. Here we go. So nice.